Debatten om EUs nya upphovsrättsdirektiv. Det får mig att fundera på om EU överhuvudtaget vet vad man sysslar med. Om man alls begriper något om internet. Eller om det möjligtvis finns någon baktanke som vi inte känner till. Om vi tar artikel 13, det så kallade uppladdningsfiltret. Så innebär det att alla plattformar, alla sociala nätverk som har användargenererat material måste kontrollera det material som användarna lägger upp så att det inte finns någon text, något tal, några bilder, någon musik, någon video som inkräktar på någon annans upphovsrätt. Och hur det här ska gå till, det är högst oklart därför att något sånt universalfilter finns inte. Och det finns inte heller något världsomfattande register över allt material som är upphovsrättsskyddat. Så det här kommer ju att bli lätt kaosartat. Det närmaste man kommer är ju YouTubes filter för att kontrollera så att man inte använder upphovsrättsskyddad musik. Och det har ju inte alltid visat sig vara så lyckat. Och det är många felaktiga nedtagningar som har kommit till stånd genom det här filtret. Så man kan vara rätt säker på att det finns en felmarginal. Och nu ska alltså det här systemet vara tänkt att utökas till allting. Och det här kommer ju bli oerhört kostsamt. Bara YouTubes musikfilter kostade 50 miljoner dollar att utveckla. Så det här blir en dyr och komplicerad och besvärlig historia för plattformarna. Och YouTube, som då är uppbackad av nätjätten Google, till och med de säger att nej, det här går inte. Det här fungerar inte. Och man funderar på att blockera användare i EU. Därför att man klarar inte av att leva upp till artikel 13:s krav på att filtrera, kontrollera och censurera allt. Men det är ju inte bara YouTube / Google som drabbas. Det här kommer att drabba Facebook. Det kommer att drabba till exempel Instagram. Jag menar, Instagram, det är bara bilder. Varenda en av dessa bilder som du och alla andra laddar upp ska alltså kontrolleras så att de inte är upphovsrättsskyddade. Hur ska det gå till? Så att det är nog inte bara YouTube som just nu sitter och allvarligt funderar på om man överhuvudtaget vill vara verksamma i Europa. Och ta alla svenska sajter som behöver införa sån här filtrering. Familjeliv, Kamratposten har väl någon populär nätsajt, har jag för mig. Det finns olika fanforum för fotboll och ishockey. Allt detta, alla dessa sajter måste alltså införa filtrering av allting för att kontrollera att det inte finns något tal, någon text, någon bild, någon musik, någon video eller något annat som strider mot någon annans upphovsrätt. Och det här är ju totalt ohanterligt. Och vi måste ju faktiskt tänka tanken vad som sker om de stora nätsajterna runt om i världen bestämmer sig för att vi kan helt enkelt inte tillhandahålla våra tjänster i Europa längre. Tänk bara till exempel vad som händer om man stänger ner YouTube för användare i EU. YouTube innehåller en gigantisk kulturskatt av föreläsningar, av kultur, av utbildningsfilmer, av videoessäer, av debattinlägg, av nyhetsanalyser. Massor med värdefulla saker som är intressanta och som har någonting att tillföra. Tänk om allt det här blir blockerat. Jag menar, det handlar i så fall om att EU bygger upp en digital järnridå som hindrar oss som bor i Europa från att få tillgång till information, nyheter, debatt och kultur. Det är totalt orimligt. Och när det gäller de svenska sajterna som drabbas så är det totalt oklart hur de ska kunna möta de krav som nu ställs upp. Och möjligen så är det som så att
många av dem helt enkelt får lägga ner därför att detta blir för kostsamt, detta blir för komplicerat. Så artikel 13 i EU:s nya upphovsrättsdirektiv känns totalt absurd, totalt ogenomtänkt, totalt orealistisk, och den måste stoppas. Just nu pågår förhandlingar och frågan kommer att komma upp i Europaparlamentet, förmodligen under våren. Frågan om det kommer före eller efter EU-valet. Men det här måste bli en valfråga. Artikel 13 måste helt enkelt stoppas i tid. Innan den ställer till med skada. Och innan den blockerar oss användare i Europa från information som finns på nätet i andra delar av världen. Men som de olika plattformsoperatörerna inte anser sig kunna tillhandahålla eftersom vi sätter upp ett regelverk som är omöjligt att följa. Därför måste artikel 13 stoppas. Du kan till exempel skriva på petitionen under hashtaggen Save Your Internet. Vi lägger en länk här och i beskrivningen nedan. Och gör det. När det här läses in så har redan 4,7 miljoner europeer skrivit på den här petitionen för att stoppa artikel 13, vilket gör den till den största petitionen någonsin i Europas historia. Och man kan ju tycka att folkets valda representanter borde ta intryck av detta. Och dessutom så är ju den här frågan just nu på väg att bli ett ämne i EU-valrörelsen. Stay tuned! Här på 5 juli-stiftelsen, på 5juli.se, så kommer vi att följa utvecklingen. Och som sagt, glöm nu inte att skriva på petitionen mot artikel 13.